Ja, Albin Broberg, en riktigt skön seger så här på påskafton. 3-1 hemma mot Falkenbergs FF. Och nu har du gjort mål i ettan södra också. Berätta om målet. Det fick jag höra. Det tog två matcher innan lastna, men det här var gött. Så absolut, det är det jag är för att göra. Inlägg rätt på läppen och då är det bara lägga in den. Bara in sig bort krysset. Nej, så. Men det var fint. Du, tre tuffa matcher har vi ju avverkat nu. Oskarshamn, Ljungskile och Falkenberg. Vi plockar med oss 4 poäng. Vad ska vi säga om starten, de här 3 mötena? De första 2 matcherna, det var mentalt jobbigt. Jag menar, vi premiär hemma och åker härifrån, eller 3-0. Och det, så dåliga var vi inte. Så det är klart att det var jobbigt. Och sen samma Ljungskile, 86 minuten, hörna, får med oss 1 poäng. Där skulle vi ha haft 3. Så, men idag får vi med oss 3. Så det är klart att det är jävligt starkt trots 2 matcher som grämer oss. Men, och så går vi 4 påsk med 3 i alla fall, så det är bra. Det såg otroligt bra ut dryga första halvtimmen. Vad hände sen i slutet på första och i upptakten av andra? Det blir lite annan matchbild. Ja, det blir sen är det ett duktigt lag. Det syns när de får det att stämma också. Vi kommer inte riktigt rätt i press. Och då syns det att det är ett bra lag som kommer vara där uppe. Det tror jag absolut. Sen står matchen och väger och de ett fint 1-1 mål också. Efter en timme ungefär, skott i krysset och tar bort 1-1 där. Och sen där har de ett litet övertag kanske när de gör 1-1 och maler på. Sen har vi våran egna Messi som slår spiken i kistan där. Det var ett drömmål också. Så det var riktigt gött. Och sen gör vi 3-1 och är klart vi kan andas ut på ett annat sätt. Hani Shurab som ju kliver igenom från sin mittfältsplats och trycker in 2-1 och sen inhoppar en Yasin Azam. Hans första mål i VF-tröjan också, riktigt fint. Ja, men det var roligt med styrka också att kunna skicka in gubbar som gör skillnad. Helt klart. Nu har vi en veckas vila och så är det Torns IF hemma. Mm. Hur kommer du att fira ditt första mål och vår första 3-poängare så här på påskafton då? Jag får bli ägg. Mycket ägg och godis. Det är man väl värd efter en 3. Stort grattis Albin. Tack så mycket.